Bruno till. Tryck på. Krön 80. Peris till vänster 5 halvlång över kröns bil. Ner 80. Höger 5 minus 80. Mycket bra. Höger 5 minus 80. Korthöger 6 över krön. Oj, jävlar. Arvård. Höger vänster 6 och vinner över lyft 250. Förbi Peris och vänster 4 dom. Vänster 4 dom. 200. Håll vänster över lite krön till höger 1 dom. Halt och så 120. Snyggt. Vänster 6, 6, extra lång. Pass vänster 6 över krön, ner 80, höger 2 plus i vägskäl. Halvlång och nyper och 50. Höger 3 plus 70. Vänster 2 sten inner 180. Höger 4 minus vid trä 120. Vänster 5 in över krön 100. Och pass krön ner 40 höger 2. Krön ner 40 höger 2. Upp. Och krön omgående vänster 2 minus. I höger 1 plus sten inner. Upp 50. Bra, mycket snyggt. Höger 6 över krön 70. Vänster 4 plus över lite krön 100. Vänster 5 minus 120. Höger 4 upp 60. Vänster 4 över krön inre halvdom. Nyper i exit, det är gångsvängen. Så nyper han. Höger håll vänster är 120. Höger 3 minus här framme. 40. Vänster 4 nyper upp en 1. Nyper upp en 1. Och öppnar 40. Höger 5 nyper något. I vänster 6, 60. Höger 6 halvlång 150. Lite krön vid hus 200. Vänster 4 stolpe inner 100. Och pass höger 5 över krön. Nyper 3 smart. Nyper 3 smart. Till vänster 4 plus 100. Höger 6 in. Till vänster 5. 200 håll vänster. Öppen höger 1 i vägskäl. Till vänster 6. 150. Bra. Vänster 4 plus över krön. Till höger 5. Till vänster 5. Och till lite krön höger 4 50. Lite krön höger 4 50. Och krön i höger 4 minus. Vänster 5 50. Över krön halvlång. Och krön ner 50. Höger 4 minus in. Till vänster 3 över krön 30. Höger 5 minus sten inner 150. Ja, det går, det går. Höger 40, 140 över krön. Vänster 5 minus 60. Och krön höger 3 plus är framme. 180. Vänster 5 minus 60. Höger 4 plus nyper något 60. Vänster 5 100. På något där. Vänster 5 100. Höger 6 i krön, vänster 6 in, ner 120. Ja, ta på. Höger 3 plus över krön, 30. Vänster 5 över krön. Öppna ner 50, höger 2 plus, halvlång. Och pass vänster 2 plus sten inner och lucka. En gång till. 2 plus sten inner och lucka. 50. Krön vänster 5 minus. Vänster 5 minus sten. 60. Höger 6 över krön. Mål vänster 5. V-
vänster, 5 över krön, okej, 120. Pass höger 5, ny på 4 minus och vänster 3 plus över krön med gångsväng. Till höger 5, 50, vänster 4, 50. Höger 4 öppnar och ny på något över krön, lucka. Ja. 80, vänster 4 in, nyper, vänster 2 in, nyper. 120. Höger 3 plus förbi vägskäl, 120. Krön håll mitt, 120. Och pass, höger 5 minus, kort vänster 5 och höger 1 i vägskäl. 50. Vänster 1 öppnar, 50. Vänster 6, 150. Vänster 5, till höger 5 minus in, över krön och vänster 4 över krön, 80. Vänster 4 plus 150. Höger 5 upp och pass, krön i höger 3 smalt. Pass, krön, höger 3 smalt. Till vänster 2, ner till vänster 2, öppnar. 50, vänster 5. Till höger 5 minus halvlång, 120. Höger 2 plus över krön. Så höger 2 plus över krön. Till vänster 3 förbi vägskäl. Och till vänster 2 plus över krön trångt. Till höger 660. Vänster 5 plus över krön 60. Höger 5 50. Och höger 3 minus är framme. Till vänster 3 minus över krön. Sten inner. Öppnar och nyper över krön. Speed 200. Krön 120. Höger 6. Till vänster 3 plus nyper där framme. Och krön i vänster 550. Och krön upp och höger 1 där framme. Runt häcken. Sten inner 100. Höger 4 plus 120. Vänster 5, halv lång här framme. Nyper 4 vid hus. Och till höger 2 plus bak träd. Höger 2 plus bak träd. Speed 80. Ja. Vänster 5 plus 200. Vänster 6 lång. Lite krön vänster 4 minus. Upp till lyft i höger 4 nyper. Höger 4 nyper. 150. Vänster 5 asfalt in halvlång, över mål till höger 5 minus och 200. We'll be right back.
Mm.